Ja, IFK Spelarbus ska precis åka iväg här, Björn Bäckne. Det blir en rolig hemresa förstås. Ja, det blir lätta mil åka hem. Vad blir det för, blir någon film eller pratar ni bara om den fantastiska segern? Eller? Nej, det blir det att prata igenom matchen lite brukar vi göra och sen blir det kanske någon film. Mm. Vad är det bästa med den här segern då? Att vi gör en riktig kamp i 90 minuter. Vi gör aldrig upp, vi ligger under med 4-2, men vi ger oss fallsiken på att vi skulle ha med oss 2 poäng. För vi ville ha den här jävla seriefinalen mot Kais på onsdag, nu har vi fått den. Ja, det är den mest, jag skulle säga att det är den mest intressanta bandymatchen i Motala sen kvartsfinalen mot Sandviken, kanske för 3 år sedan. Eller håller du med mig? Ja, helt klart alltså. Jag menar, vi sa det efter matchen här att nu spelar IFK med serieseger sist. Nej, det är ett tag sedan. Nu har vi ju en kanonmatch mot Kais, så jag hoppas verkligen att folket kommer att stötta oss här på onsdag. Mm. För det är de värda grabbarna här alltså. Ja, det var en riktig moralseger på något sätt. Ni kämpar på. Jajamensan, de ger aldrig upp. De ska ända in i kaklet. Ja, vi lämnar från IFKs glädjefyllda bussar.